Hedvig Lindahl har vant sig vid att ha Charlotte Rolin, Stina Segerström och Sara Larsson framför sig i landslaget. Just nu är kapten Rolin helt borta och de två andra har skadeproblem. Jag tänker, det jag noterar såklart, och det är jättetråkigt, framförallt Rolin här och som missar OS. Men jag tänker inte så jättemycket på det faktiskt, utan det, jag försöker fokusera på vad vi gör här med Kristianstad just nu. För att det gäller att kunna prestera för att ta sig in i OS-truppen. Så att det gäller att fokusera nu. Och jag tror att det är ändå en ganska lång tid kvar till OS, så att de flesta hinner nog få ordning på sina skador. Idag väntar det tuffast tänkbara motstånd för Lindahls Kristianstad. Borta match mot stjärnspäckade Tyresö. Linda Sembrant är en av dem som kan bli aktuell som OS mittback. Hennes framspelning till Marta gav matchens första chans. Men Lindahl kunde avvärja utan att behöva förta sig. Istället kunde en annan av planens åtta svenska landslagstjejer bädda för första målet. Kristianstads Susanne Moberg spelade läckert fram. Therese Björck, hennes första allsvenska mål sedan 2008, innebar överraskande 1-0 till gästerna. Therese Björck, första målskytt mot Tyresö, det var lite överraskande, va? Ja, hur var det? Det gäller att välja rätt tillfälle. Fem svenska landslagstjejer fanns i Tyresös elva, men bäst på plan var en av de tre i Kristianstad. Kosovare Asllani, oj vad hon sprang både mycket och snabbt och ställde till oreda både en och fem gånger här för Linda Sembrant. Men det tippade kvitteringsmålet kommer strax före paus och det är Marta som skapar det. Framspelningen till Madeleine Edlund som inte kan missa är 1-1. Kristianstad frispark så i början av andra. Susanne Moberg in till Kosovare Asllani. Matchens bästa spelare hade gett gästerna ledningen med 2-1. Marta sen i friläge rundar Hedvig Lindahl, men på mållinjen räddar lagkaptenen Siv Atladotti. Och Marta skulle få en till jättechans efter ett kanonanfall. Veronica Bouquet med framspelningen, men avslutet är tamt och Kristianstad skrällvinner med 2-1. Vi pratade att vi skulle spela vårt eget spel och inte ha för mycket respekt för dem och köra vårt eget spel. Så det känns bra idag och alla gjorde en väldigt bra match. Vi hör till i toppen och det visar vi då.